Tjena, det här är vuxenmannen, flockar 2022, och min beskrivning gör min egna YouTube-kanal 2022. Det för är samma som bägge två lite. Ja, jo, idag är måndag, det är 24 januari, datum i månad. Hur det älskar jag jättemycket här nu. Ja. Nu börjar det säga om en intellekt. Nu är här nu YouTube-vänner. Jag älskar mina YouTube-vänner jättemycket. För er fans. Lite för min inuti. Kärleksliv. Just det. Men nu har jag 427 prenumeranter har jag nu. Ja. Det fick jag. Ja. Men det här lite det som är grejer. Det som jag köper över fredag till mig snart kommer. Okej. Men det är bara att säga. Jag har jobbat lite. Jag har slut nu på min arbete nu. Det är så kört för mig. Men nu är det dags att det här är med hemma då. Ja, jag älskar som mitt dröm idag. Det ska jag förlocka om det. Min hem här nu. Ja. Det ska jag förlocka om sen. Efter min musiklåt på morgon. På tisdag. Hur tisdags är efter vid duschen. Då ska jag köra en låt bara. Ja. Det är bara det. Och ett till. Det är säga. Ni ville jättegärna följa på min kanal. YouTube. Appen. Ja. Ja. Och ett till. Vi får inte glömma hur det är läka och hjärtat till mig på min appen. Ja. Och ett del, jag skickar en ny alla sådana ny primat till mig. Snälla. Ja, tack. Ja. Jo, det vill säga, jag behöver 8033 nu snälla. Jag vill ha det nu. Ja, men. Och ett till. Sök på våra vännerkanal. Sök på mig Timmys vlogg 2022. Och min flickvän också. Tintas flock 2022 också. Och min bästis också förstås. Ja. Det är bra. Nils flock 2022. Men hela tiden hans prenumerater nu igen. Ja. Men. Varför ni inte skulle om prenumerera min kanal för er. Nu har jag det 420 nu. Ja. Det är precis. Jag. Det är precis. Jag gillar fans.
jättemycket det här för en inuti för det här kärleksliv jag har jag. Och för er också, kärleksliv är det. Ja, och ett till. Skriv kärleksliv, kommentarer med mig snälla. Ja, och ett till. Ge till studie också när ni kan göra så snäll kärleksliv. Ordet till mig. Ja, det är bara det. Jag vill inte sprid kärlek. Nej tack. Jag ville vara vanlig som kärleksliv ställer till för mig om för er. Ja tack. Det är bara det. Ja. Skriv såna livet ord snäll med mig på min app. Ja. Jo, det betyder jag nu har jag 407 prenumeranter. Lite bra glad lite, ja. Men varför skulle inte ni som prenumerera till för 833 för på min appen, YouTube-appen? Jag som valde om 833. Jag som valde det här prenumeranter till mig på min app. Varför det, YouTube-vänner? Jag måste ha om att jag ber er. Jag lovar er som ni som fixar till mig ikväll. Ja. Varför inte det om det skulle vara det till mig? Det 407 är lika ganska bra ändå. Ja, men jag vill be om er, jag måste prenumerera till 833, det är bara det, för mig som jag som valde det här nu, snälla, gud mig vänner. Ja, och ett till, ni måste göra snäll om min kanal. Det ska vara sista och snälla. Det också. Och ett till. Snäll om min YouTube namn snäll. Timmys vlogg. Snäll. Ja. 2022. Just det. Här måste ni få alla sådana grejer. Kärleksliv. Som vill. Kan få prata om. Till mig. Om jag som valde den. Det här prenumeranter till mig på min appen. Ja. Men lyssna då YouTube-vänner. Nu måste jag på över 833. Bara jag som valde den. YouTube-vänner, som jag har bestämt om det till mig.
Det här måste ni också bestämta också. Det här måste ni också göra till mig. Det här måste inte om göra sådana om det här 420 det här nu. Det är ändå ganska bra ändå nu här just länge nu, ja. Hur det kommer att göra om 80-33 kommer. Jag längtar efter det jättemycket. Det är jag som har valt det här nu. Snälla YouTube-männe. Var så schyssta och snäll. Schyssta och snäll på min YouTube-kanal. Namnen. Och ett till. Är så snäll om 80-33 ny primat till mig. Tre stycken kärleksliv. Ni som lyssnar bättre till mig om det här videon för locken, snälla. Han måste ni också bestämma till mig också. Men inte bara för bästis snälla. Men han har väldigt mycket nu hans primater. Nu är det dags att det är för mig på min app, YouTube-appen, på min 80-33. Jag bara jag som valde den igår. Igår som jag valde den, det här nu, prenumeratet 80-33. Och det är samma sak. För idag också, det är jämnt massor av gånger jag säger det om 80-33 till mig på min YouTube-kanal. Lyssna då YouTube-vänner, alla andra varandra, schyssta och snäll. Och till kärlekslivet. Kommentarer skriva till mig och glöm inte det, just det. Men måste ni som är snäll med mig kan svara på. Jag vill måste ni snälla YouTube-männen, måste ni snäll om svara till mig om kommentarer då. Lyssna då det bättre till mig snäll. Jag har sagt om det här grejet till er. Och jag är väldigt bra på att säga till dem. Jag måste få prenumerera till 80-33 som jag som har valt det här nu, snälla. Lyssna då nu, snälla, på min kanal. Tittas vlogg, Suki och det är 2 med min flickvän. Och hans prenumeranter är precis förstås. Nis vlogg, Suki och det är 2. Glöm inte om mig också, 80-33 behöver jag som jag som valde det då. Ja, så lyssna nu om det här nu, YouTube-vloggen till mig. Jag som filmar det om er, det måste ni som lyssnar då, snäll med mig. Ja, jag älskar er jättemycket för mig om ett kärleksliv. Ni kan skriva nu på min YouTube-kanal kommentarer
nu på en gång kärleksliv och nu på en gång 80-33 till mig, jag som har varit det nu. Ja, så.